I den irländska studien bekräftas också att misshandlade män behandlas sämre av myndigheterna än misshandlade kvinnor. Ett citat ur rapporten. ”Manliga offer för relationsvåld kan mötas av mycket större hinder för att få tillgång till hjälp än kvinnliga offer och det finns ett mycket större utbud av hjälp för kvinnliga offer för relationsvåld än för manliga offer”. Slutsitat. Rapporten pekar också ut den desperation som våldsdrabbade män känner för att brotten mot dem antingen förnekas, tigs eller förlöjligas. Citat. ”Ett huvudproblem som drabbar manliga offer för relationsvåld är att det allmänna medvetandet och den professionella uppfattningen ofta är mycket djupt påverkade av det existerande konsensus som råder i den här frågan. Det kan förvärra de manliga offrens problem eftersom det effektivt förnekar verkligheten i deras erfarenheter och bidrar till den ömsesidigt förstärkande processen att män inte begär hjälp, medan de hjälpande instanserna i sin tur inte utvecklas för att kunna svara upp mot mäns behov." Slut på citatet. I Sverige rapporterar Dagens Nyheter om att debattören, socialantropologen och feministen Petra Östergren har upplevt att män som blir slagna av sina kvinnor inte tas på allvar. Den 17 november 2004. Hon säger citat ”Tystnaden kring det kvinnliga våldet skadar en verklig jämlikhet mellan könen. En kvinna som slår är psykiskt sjuk, en man som slår visar sitt rätta ansikte. Det finns ett antagande om den naturliga kvinnliga godheten. Om en kvinna bryter det mönstret anses hon lida av en psykisk störning. Slutsitat. Attityden av misstroende mot män bidrar naturligtvis starkt till att män som misshandlas av sina kvinnor drar sig för att kontakta polis eller sociala myndigheter. Utöver de skäl som misshandlade kvinnor har att låta bli att söka hjälp har misshandlade män åtminstone två till. De, ris de riskerar öppet hån och förlöjligande, inte bara där de söker hjälp utan också i bekantskapskretsen och på arbetet. Dessutom riskerar de att själva bli misstänkta för misshandel eftersom en vanlig uppfattning är att en kvinna bara slår i självförsvar eller för att ge igen. I USA har mansrörelsen kunnat inkassera en liten framgång i och med att en paragraf om mansmisshandelns existens har skrivits in i lagen. Där stadgas nu att inget hindrar att resurser tillskjuts mansjourer och andra instanser som ger stöd till män som misshandlats av sina kvinnor. Men namnet på lagen är oförändrat, Violence Against Women Act. Jag har under lång tid funderat över varför vi i den svenska samhällsdebatten lägger så stor vikt vid mäns våld mot kvinnor. Det är absolut inte kampen mot våldet jag vänder mig mot utan inskränkningen till en delmängd av det. Kan man inte korta ner beskrivningen av det som vi ska bekämpa till en fjärdedel? Från mäns våld mot kvinnor till kort och gott våld eller är våld acceptabelt om genuskonstellationen mellan förövare och offer är den korrekta? Är det till exempel helt i sin ordning om jag blir nerklubbad med ett järnrör eftersom jag råkar vara kar?